Ja, men sådär då. Då är vi tillbaka. Som ni har längtat och som vi har längtat. Vi kommer köra den stora drinkduellen idag. Det är jag som är Kasper och det är jag som är bartender. Jag kommer även betygsätta pojkarna hur bra de är nu när vi ska köra Lantis Edition. Förlorarna har vi en liten present med oss idag. Bäverhojt heter det. Smakar allt mellan himmel och jord som de kommer få ta och dricka. Och de deltagarna vi har idag, det är... What them pretty little lips gonna do to me, baby? But every single time that I come around, I seen you got another man trying to keep you down, baby. Well, you might think you're driving me insane. This ain't my first rodeo. I've been around long enough to know some things you can't take back, some things you just got to let go. Yes. Well, hell, I got Sammy on the phone, Nikki at home, trying to get along so I can be with you. Change your mind, 'cause the bus is humming. Are you staying? Are you coming, babe? Nej, men förväntningarna jag har på mig idag då. Hoppas på att det kommer att vara bra drinkar. Hoppas att grabbarna är seriösa. Samuel förra gången då, han spelade lite ball. Kom och tog en bit av gurkan och kände sig jävligt het. 70 centiliters, vi har någon gin och tonic här. Lite svartpeppar och vi har en gurka. Då kör vi igång. Så hoppas att den grabben har mognat upp så... och blivit bättre så att säga. Han är ju även jävligt dålig med hygien. Han ska hålla på och tassa med fingrarna och skit. Så ja, jag förväntar mig mycket från Samuel idag faktiskt. Nej, men det här är nog en fjärde, femte gången jag är med på det här tror jag. Så det är, jag är taggad. Jag känner att jag har blivit lite bättre. Mina kunskaper har förbättrats lite. I senaste gången i vintras. Jag vet att jag klantade till mig lite där. Det var någon snack om någon gurka och någon grått människa. Och allt vad det var. Hörru du grottmannen, nu får du fan lugna ner du och din jävla kaninrot. Men idag är vi på landet, bonde. Jag är själv liksom uppvuxen lite på landet vill jag ändå säga. Så jag känner mig inte helt hemma, men lite halvt hemma. Så jag tror det kommer nog gå bra idag. Sen vet jag inte riktigt om jag kommer gå in helhjärtat och verkligen köra seriöst. Eller om det är lite latcholajban som vanligt. Men vi får se. Jag känner mig... jävligt stilig idag också. Theodor, han var ju med på sommar, Mr. Ibiza då. Idag är vi på landet, så jag vet inte hur mycket Ibiza kommer finnas här för han. Men jag tror han får göra sitt bästa så. Så får vi gå där med vägen och se hur han gör. Jag tror jag har varit med en gång innan på sommaredition. Tror jag gjorde bra ifrån mig, den där Ibiza-flowen. Den sitter kvar i ryggmärgen. Det är lite stark sprit här. Det är alltid gott. Amen. Nej, så jag kommer kräkas. Alltså, nej, jag behöver en fucking sekund att andas. Jävla spya för fan, såklart det inte är god. Vänta, så du är en sån här grog du skulle ha när du beställer? Jag tror att Kasper kommer att tycka att jag presterar dåligt. Fast innerst inne i hans hjärta så presterar jag bra liksom. Linus, den där jävla psykopaten, han försöker alltid döda mig på slutet av runderna då. Ska jag hälla ner någon jävla olja och jag vet inte vad. Det stinker vitlök. Jag tänker helt ärligt att jag använder den här skeden. Så nästa person som har den här, tjena tjena. Vi tar lite mer, Kasper. Han är en stor pojke. Så hoppas fan att jag inte behöver spy idag. Så... fan, jag känner inte taggat för det. Så Linus, hoppas att han skärper sig rejält. Jag tror jag har varit med, vad är det? Tre avsnitt nu tror jag. Och nu är det ju bondedition då. Som jag har varit sjukt taggad på ett tag. Jag är själv uppväxt på landet ute i Gnesta. Shoutout till Gnesta. Så förväntningarna idag, det är att jag kommer hem där. Jag kommer inte gå hem utan en vinst idag. Jag tror faktiskt att jag har en ganska mycket bättre fördel just när det är bondedition. Jämfört med de andra stockholmarna här borta. Så får se hur det går, men jag tror att det är rätt på mina tajmar. Men jag har ju bäverhojt här bak så... de som gillar, de kommer få dricka bäveranus. Ska bli kul att se vad grabbarna gör idag. Ska bli kul. Välkomna grabbar. Idag är den stora dagen, drinkdagen. Ja, hur känns det? Kul. Känns bra. Ja,
du är fan med. Jag är med. Du var back on track. Du, det är fan ett år sedan. Ja, från Ibiza till landet. Vart jag varit. Ja, vart har du inte varit. Ja, exakt. Och du? Ja, jag har inte heller varit med på det. Fast jo, du var med i vintras. Ja, du var med. Ja, det är sant. Ja. Men vad blir det? Det är också ett halvår sedan. Det är, alltså nu i december är det ju ett år. Så det är, ja. Så jag kommer ju ha lite extra krav. Och lite mindre krav då, så att säga. Vad menar du med det? Ja, men egentligen, de här bönderna har väl inte så jävla bra hygien, tänker jag generellt, så att Samuel, du som har också sämst hygien här. Vad fan säger du? Jag duschar två gånger om dagen. Ja, men du ska alltid hålla på och pilla med händerna på isen och grejer. Vänta lite nu, vänta lite. Okej. Jag har fan bra hygien, måste jag bara säga. Så du kan inte dra det kortet. Det luktar, ja. Dra en björk. Ja, men det luktar faktiskt fräscht. Ja, exakt. Ja, exakt. Okay. Nej, men så jag kommer kolla på lite andra grejer idag, så ska vi se hur ni klarar av det. Ja. Vi är ändå på landet nu, så att säga. Ja, det är vi. Och jag måste bara säga stort, stort, stort tack till alla som har skrivit och likat och kollat på de förra avsnitten av drinkduellerna. Det är helt brutalt vad ni gillar det. Och det är skitkul att göra. Så vill ni ha en till sån här video, tumma upp det här klippet här och nu och skriv alltså ett tema vi ska göra nästa gång. Vi kör bondetema den här gången och... jag är riktigt taggad på det här, alltså det här är, det ska bli så jävla kul. Jag är fan, jag kommer fan vinna idag. Okej. Nu är det ganska mulet, men du kommer se att solen kommer sticka fram när jag väl, när jag väl gör min drink, då kommer solen vara där. Och det är det. En Ibiza sunshine. Aha. Nej, men jag tror min starka sida den här gången, det är att det kommer smaka bra. Alltså, måtten vet inte fan om det kommer bli riktigt rätt så här. Det har aldrig varit min starka sida, men... Nej, inte smaken heller skulle jag säga. Nej, men du, jag säger det. HB, det har man gjort i sina dagar liksom. Och vad fan gör du? Snabb fråga innan vi kör igång. Vem tror ni vinner? Jag. Det är självsäkert. Jajamän. Jag kan ju säga så här, den som förlorar, eller de två som förlorar, de kommer ju få dricka bäverhojt som det heter. Det är ju bäveranus. Det har legat i någon... eller det var... Ja, det har legat i någonting som har gjort så att det är alkohol på att gå och dricka. Det är HB, det är HB alltså. Det är en jävla HB. Alltså från ett anus ur en bäver. Ja, fy fan. Jag tycker välkomna grabbarna, så jag tänker att vi ska skicka runt den här ett var. Okej, ja, vi kör bonde-style. Det är bonde, det är bara... Vänta lite nu, det var snack om hygien va? Oj. Han skulle ju sänka kravet på hygien. Okej. Så första drinken, det blir en caipirinha. Så det jag kommer använda mig av då, det är en halv lime till att börja med. Som jag kommer skära upp lite fina bitar in i glaset. Och så kör vi lite socker på det. Lite sockerlag, cirka 2 centiliter. Något åt det vi höftar. Vi höftar ganska mycket här på landet. De har inte så här mått och grejer att använda. Ska vi bara muddla limen för att få ut all juice. Vi ska få ut all juice från limen och så vill vi ha lite is till. Egentligen så vill vi ha krossad is, men här på landet så har man inte det. Så kör vanlig is. Så fyller vi upp bara lite grann. Använder oss av skeden. Och blandar. Rör om. Kör lite kachacha. Fyller upp det med is. Det här, mina damer och herrar, har vi första drinken. Tjena! Allt du har på skärbrädan då är det du ska använda. Det är det jag ska använda. Det är det du ska använda. Inget annat. Det börjar bli lite lullig, ser jag. Alkoholprocenten, vad skulle du tro? På dig själv då? På mig själv, promille. Ja, promille. Promille. Nej, men det är en stabil 0,1 alltså. 0,1. Knappt det alltså. Kan lätt köra bil alltså. Ja. Men det ska man inte göra. Sockerlag. Sockerlag, det har du. Yes. För fan. Okej, okay, så... Och jäklar, vet du. Ska jag bara använda... Det är det som står här. Och is såklart. Nu tycker jag att vi slutar att... Hålla på. Gaffla. Fattar du? Sluta... Gaffla. Nu slutar vi gaffla och kör igång då. Dumma jävel. Och du kommer inte kolla på hygien idag. Ja, men då så. Då kör vi fingrarna. Jag kommer ändå kolla lite på hygien. Lite på hygien, okej. Okay. Sådär någonting. Jag har hört att bartenders gillar ju mycket is, så då lurar man liksom kunden att nu är det massa drickor, men det är bara massa isbitar, så därför häller jag... Det är ju lika mycket alkohol, oavsett hur mycket is du har. Jag tror inte på den skiten. Så, då ska vi se här då.
Ja, du gillar det sött va? Jag älskar socker. Du älskar socker, ja. Sådär. Ja. Kör vi en sån här jävel. En, två, tre, fyra. Bam. Bam. Och sen ska vi se. Och det är där den jag ska göra va? Vad har vi gjort? All right. Den där löser vi. Skeden. Sen har du gjort som små remsor där ser jag. Ser ju snyggt ut. Så då kommer jag köra en sån där. Eller har du bara kört skal? Nej, det har du inte. Akta fingrarna nu. Ja, jag vet. Det var en vass kniv där. En riktigt sharp knife. Ja, verkligen. Det här är ju en M9 kan man nästan säga va. Så. Så. Ser du sådär. Vad fan håller du på med? Pressa ut lite juice kanske. Jaha, nu fattar jag. Man ska göra så här. Och sen ska man bara, okej. Okay. Nej, men jag fattar. Nej, men vad är det du fattar? För nu fattar jag inte vad du fattar. Vadå, så du menar jag att du... Jag förstår exakt... Nej, så, jag... så du menar att du ska stå och pressa ut josen på skärbrädan? Ja, och sen ska jag lägga ner skalen där i. Vadå, så det är ingen juice kvar då? I själva live? Men vad är det annars till för då? Ah. Vad är det annars till för? Vadå, hade du tänkt att jag ska slicka på skärbrädan för att få lite limesmak eller för att få lite... Ja, okej, men jag skiter lägga i den här då. Nu har du din jävla lime i limeklyftorna här i. Det är en mojito antar jag ska göra. Det är jag gjort. Eller vad är det här för något? Vet du vad? Du kan gå. Va? Du kan gå. Vi kan ta in nästa. Det här är under all jävla kritik. Du är uppväxt på landet. Ja. Ja, det syns kanske, men... Ärligt talat nu. Vad fan är skillnaden? Jag till och med dricker i min. Ja. Ja, tacka fan för att du tog 70 centiliter av fan socker. Du hade ju för fan kunnat bara hälla ner en jävla Coca-Cola-flaska. Får jag ta med malen? Ja, ja, kan du få göra. Okej, okay. nice. Tjena Gansberg. Tja. Hej. Tja. Första drinken på länge nu. Ja, alltså jag själv känner mig ganska avdankad. Ja, då kan du ju tänka dig hur jag mår liksom. Ja, alltså, det var ju 2019 jag senast såg i barn och det var ett tag sedan. Kul att se dig tillbaka faktiskt. Ja, det är ju faktiskt kul att vara här. Ja. Lite avdankad men ja, man får göra det bästa situationen. Ja. Men så jag tänker att du ska en... Caprinja idag till mig. En caprinja? Ja, en caprinja. Okej. Okay, ja, det du har på skärbrädan, det är det du kommer behöva använda. Och is såklart. Ja, men vad roligt då. Jag tänker väl att vi egentligen, det jag ser att det är liksom, det är alkohol och sockerlag liksom. Ja. Ser inte ut på en så jävla god grogg kanske, men... Ja, men nej, det är väl den inte. Ja, den här använder, ja, man kör bara rakt i. Ja, men du får göra hur du vill, men jag ser väl själv att den kanske inte är så god. Okej, okay, men jag tänker väl att jag börjar med lite ice kanske. Ja, vi kan köra lite så. Den här var ju väldigt... Kör vi lite. Men nej, det gör vi inte alls förresten. Jag gör så här. Jag ser ju den här lilla morten här faktiskt nu när jag tänker efter. Så jag tänker att vi tar... Slicer upp limen, för jag antar att den ska i. Jag tänker man har ju gjort en och annan mojito i sina dagar. Så morten, den känner man ju igen. Jag tänker att vi bara känner ner lite så här kanske. Wow. Pressa lite. Det blir lite som lime juice då, kanske. Ja, trevligt. Kanske inte ser så trevligt ut, men det lät inte som att det var så jävla trevlig grogg heller. Hygienen, du överdrev inte, för jag ser ju typ 70 levande organismer i den här jävla badet. Vill du ha en vattnig drink eller? Ja, men så... lite is det måste man ha. Nej, is såg ju att du tog med för fan halva Medelhavet in där också. Det gjorde jag inte alls, jag hällde ju för fan ut allting. Nu är det jag som gör groggen här, fattar du det? Jag kör väl en liten styrka på den här kanske. Typ sådär någonting. Lite till skärbrädan är alltid bra. Och det här är sockerlag alltså. Typ sådär någonting. Det här blir nog jättebra. Nu rör vi om lite så att vi mixar limejuicen med sockerlaget och alkoholen. Det tycker jag låter bra. Ja, ja. Trevligt. Ja, men det här luktar inte så jävla dåligt. Om jag får säga det själv faktiskt. Ja, men jag känner mig faktiskt nöjd där. Jag känner mig nöjd. Ja, det är bättre än första tomten i alla fall. Ja, men det känns ju skönt att höra. Ja. Första drinken tillbaka. Känns som att man blir lite varmare i fötterna nu. Ja, öppna upp starkt liksom. Exakt, så jag tänker att vi kör en ganska stark på den där. Jag vet inte vad det där kan ha varit, en 4 kanske. Nej, en 3. Ja, men det är väl ganska bra då. Fortfarande ganska låg nivå på grabbarna. Och de vissa har ju varit med här i 4 säsonger snart, 4 avsnitt. Så jag hoppas att tredje personen som kommer nu steppar upp sitt game så att säga. Välkommen. Det du har på skärbrädan då, det är det du ska använda. Yes. Och såklart, den isen vi har kvar.
och hunnit smälta. Ska du ha is också? Så du kanske inte får de bästa förutsättningarna, men jag litar ändå på dig. Jag tyckte ändå att du vann ju Summer Edition, Theo. Jag gjorde det, va? Ja, för att du gjorde det. Jag har ändå lite förhoppningar på dig. Ändå ganska hög ribba, så att säga. Så jag hoppas att du kan leva upp till förväntningarna. Yes. För de andra två kommer ju aldrig att kunna göra det. Den där Samuel liksom, han är inte... Ja, men din bror där, alltså det är ju... Några skruvar löst, va? Ja, någonting som har gått snett där. Mm. Vad vet jag inte, men det är i alla fall någonting. Du ska göra en caprinja. Det du har framför dig, det du behöver använda. Jag måste tänka så. Hur gjorde Samuel det här? Då? Måste jag tvärtom? För att han har gjort fel. Jag har inte hela dagen på mig, så du får gärna köra igång. Nu har jag stått och väntat 5 minuter på en groggjävel. Tänk dig att du är i ladan. Det är en hemmakaka som är på gång. Jajamän. Du står i baren. Här är jag full och... Nu har jag stått och väntat en kvart på en grogg. Det känns som att det ska vara någonting mer liksom. Nice, typ att jag inte fick. Lite mer socker där. Du kände inte nöjd innan eller? Nej. Du gillar att det ska vara sött. Yes. Det gör jag. Det är för fan en skalbagge den här. Vad gör du med för råvaror? Skyller du på mig nu? Det är du som står bakom baren här och serverar mig. Och lägger in en skalbagge. Okej att vi är på landet, men jag vill fan inte ha något jävla kryp. Förstår väl vem som helst. Jaha, och här är du som serverar mig. Ja, oh, generöst. Såklart du ska med en lime, oh, Kasper. Klart jag ska med en lime. Där har du en... Som... Ja, som jag ska vara helt jävla ärlig så kan det nog fan varit det värsta jag har sett i hela mitt liv. Okej, att jag kanske är halvt lite avdankad och inte stått i baren ett bra tag, men... Och jag kanske också gjorde fel på drinken själv, men... Det här är nog... Jag tar nog det här fan under all jävla kritik, Theo. Så deras var bättre? Bättre är väl... Det här skulle inte... Nej, alltså ni alla är värdelösa. Jag kan gå och sätta dig igen. Alltså grejen är att grabbarna är så jävla värdelösa. Så man ser ju skillnaden på vem som har gjort vems drink. Så det är ingen idé att jag går iväg och de ska lägga någon post-it-lapp, ska jag gissa. Så vi kommer bara köra rakt av. Jag smakar dem när alla tre är klara och sen kommer jag betygsätta därifrån. Och jag ber till gudarna att mina smaklökar är kvar efter den här jävla rundan. Du börjar med att gå in i oss så här hårt. Det var så dåligt, eller du har inte ens testat det kanske. Du är ju för fan alkis om något. Alltså du var stor och super och super och super. Och sen ska du blanda liksom. Alltså hade du varit på någon jävla hemmafest i en sån här lada? Vad är problemet? Kan inte du ta och smaka och ge en poäng för fan? Vi kan ju börja med Theo som hade in en skalbagge till mig här. Jag fick skalbagge mina råvaror för dig. Mm. Vad är det för jävla skit du ger den? Jag har gett de bästa råvarorna du kan få. Jag har tagit fram de bästa råvarorna du kan hitta i Stockholm. I Stockholm? Det är inte ens i Stockholm. Nej, jag kan säga. Men de är från Stockholm. Okay. Importerat. Okay. Exporterat. Jag kan faktiskt säga rakt av här nu. Hade Daniel filmat här i, då hade Konsumentverket varit här på 10 rad. Alltså, stått här och snackar. Det ligger liksom flugor där och det är mikroorganismer. Och... Ja, schysst. Nu smakar du drinken. Det ligger säkert något Delta-variant här i också. Ja. Vem ser där? Det är min. Hej Theodor. Ah, okay, nice. Det här är ju skalbaggen då. Det är skalbaggen drinken. Kör vi då. Nej. Det är riktigt bra. Det är jävla soppa. Det smakar socker så in i helvete. Fett god. Ja. Jättegod. Oh shit. Bättre än spia. Jag vet inte vart du har fått småklackarna ifrån, men det är inte från ovan kan jag säga. Ja, men nu är vi inte på en jävla indiansafari. Jag håller på. Det är dags för mig nu. Det är dags för din helvete också. Vad kallar du den på då? Den här, ja. Ja, ja, ja. Uff, vad starkt! Satan, shit. Är det att det luktar tequila? Nej, skulle man inte säga. Luktar bra. Jo. Jo, det luktar tequila, eller hur? Jag tyckte det luktade. Ja, drick. Wow! Nice reaction! All right. Nice reaction! Yes. Alltså, nej. Alltså, jag är så in i helvetes låg nivå på okay, det. Alltså, jag fattar inte hur det kan vara så jävla... Det är första rundan. Tagga ner. Det är testrundan. Test? Ja, det är bara... Test. Min hals, inte test kan jag säga.
Ja. Uff, det här ja. Det här. Det är det ja. Jag tycker att allt luktar skit. Han svalde den i alla fall. Ja, så jävlar! What? Okej, okej. Det kan ju se så här bara rakt av att Linus, du har ju vunnit den här tävlingen. Tack som fan, tack som fan. Tävlingen eller rundan? Ja, rundan då. Ja, jag tänkte. Men hittills så har ju han, även fast han var helt jävla värdelös bakom barn, så har han ändå börjat starkare än er två. Ni två ska ändå vara bröd och uppväxta på landet. Jag vet inte vilken bondgård ni växte upp på, men det är ju någon riktig usel. Södra Ävlinge. Södra Ävlinge. Vilken var sämst av Min och Teos då? Det är fan du. Yes, yes! Alltså det är fan du. Fan, jag känner att bäverhojten behöver vara där. Nej, men vänta. Det här är en så dålig. Ja, jag måste också fråga. Alltså, men den här var typ god. Ja, min också. Ja, fan, jag tar en till. Får jag ta en till? Får jag ta en till, Klang? Ja, men ta en till. Ja, men snälla, ta en till. Åh, oh, fy fan vad det Nej, men första rundan, fysiken. Det är väl det första ordet jag kan använda. Men jag förväntade mig ändå det här, att de skulle vara jävligt... Alltså, de är ganska kalla om fötterna, så nästa drink innehåller bara två ingredienser. Den är ganska enkel och det går egentligen inte att fejla. Det är väl bara kanske smakmässigt. Så vi har köpt då bravojuicen, apelsinjuice som ska användas. Veteöl på det. Och det här, mina vänner, det här är en beer mosa. Det här ska inte gå och få i helvete. Fan, är det där? Oh, fan, vi är på landet i såna jävla strån och skit. Så vi tackar för kaffet och dricker. Ja, okej. Okay. Då är det dags. Tja! Tja. Allt bra, eller? Kunde varit bättre. Kunde varit bättre, okej. Okay. Det du kommer få göra då, det är en beer mosa. Det är bara två ingredienser, så det är inte så jävla svårt att fejla. Så jag tänker att... Även... Lyssna på mig nu. Du sa det var förra drinken hette. Hade du sagt jag för... sa ju att den hette Caprinien. Sa du det? Ja. Hade du sagt det lite tydligare hade jag nog gjort den bättre. Skitsamma, vi släpper aha, det. Jaha, ja. Bara för att du kan namnet, då kan ja. Du den bättre. Okej, okay. Är det bara det här jag ska använda? Ja. Så det går egentligen inte att fejla. Nej, det är det jag känner också. Ja, men jag förväntade mig också att ni skulle vara jävligt kaffa. Så jag tänker, någonting måste ju vara enkelt. Ja, men så är det ju. Så är det ju. Tänkte ta hem den där, eller? Okej, okay, förlåt. Inte de här grejerna. Det är som är på skärbrädan. Ja, de är inte på skärbrädan. Ja, fint väder ute då i alla fall. Ja, jo tack. Ja. Det tar en jävla tid bara. Oh, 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 oh. Det där är nice. Kolla nu. Det är nice. Lite granitid på det där. Ja, jättenice att ta ett kladdigt glas liksom, som man är tvungen att slicka av fingrarna. Där någonstans känner jag mig finito. Och det är som du säger, det är omöjligt att lyckas, eller misslyckas med det faktiskt. Ja, det är omöjligt. Faktiskt. Ja, men jag känner lite det. Vad får jag om jag kan bryta den här korken? Bara så här. Inte ett skit, gå härifrån. Så jävla klar med det och din skit. Åh, man jävel. Aj, jag fick en sticka för fan. Fan vad ont det gjorde. Aj. Kärring. Ah. Hej Kasper. Tja. Du ser inte så jävla glad ut. Jag gjorde faktiskt en bra drink förra gången. Så jag kan väl läcka upp den här. Ja, men det känns bra. Förstod jag att bröderna skulle vara helt åt, åt sängen, så att säga. Ja, men och fram till så. Höger, så att säga. Ja, det var. Så jag tänker att jag tar väl någonting som gör så att ingen kan fejla. Ja. Så vi kommer göra en beer mosa. Det du behöver använda, det finns på skärbrädan. Så vi bara kör av det. Okej, en liten beer mosa. Då kastar vi av den här lilla kapsiljannen. Tänker jag på, man vill inte ha en sån jättestor. Ja, du vinklar glaset där för att få ner skummet. Ja. Det gick inte jättebra. Ja, alltså, jag håller aldrig på med veteöl. Personligen så tycker jag inte att det är så jävla gott. Men jag tänker väl att vi kör... Nu är vi på landet. Ja, men exakt. Vi kör väl en 2/3 med bärs skulle jag vilja säga. Och toppa upp med lite juice. Det är väl det jag tror är rimligast skulle jag säga. Du får den här touchen av lite... Lite apelsinjuice, men du har mycket, mycket ölsmak som man ofta ser ute efter. Så där någonting.
ställer bort den. Se till att skaka den här så man verkligen får upp fruktköttet i juicen. Jag vet inte om det är någon fruktkött i den här rackan, men om det är det så vill man gärna ha det. Sen tänker jag väl att vi försöker få. Vi toppar upp den här lite grann, men man vill ändå ha den här lilla kronan så att det ser snyggt ut när man presenterar den. Vad kallar vi den? Bermusa? Bermusa. Jag skulle väl säga att den är till dig, min man. Lite spontant här. Jag gillar tekniken. Bred på glaset för att få så lite skum som möjligt. Precis. Och inte bara hälla det rakt upp så att det är skum så här mycket som... Ja, det som vissa kanske, ha. Nej, det som vissa inte kanske ha. Inte gör. Men jag skulle säga att för ögat så ser den bra ut. Kul och det är bra jobbat faktiskt. Tack så mycket. Tja. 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 Läget? Jag har mått bättre. Ja. Yeah. Men grejen är att jag visste ju att du och din bror skulle vara inte uppvärmda. Så jag tänker, den här går inte att fejla på. Det är två ingredienser. Det låg på skärbrädan skulle du använda. Så jag ber helst om att få en utan en skalbagg den här gången. Veteöl. Veteöl. Holländsk. Vad kallas, vad heter drinken? Bermusa, bermusa. Shake. Ser så ståtlig ut när du står där och skakar på bravojuicen. Ja, men precis. Lite skumma bara. Ska låta den dunsta av lite så jag står och glo lite på mig här, va? Och lite kallprat. Du var på Ibiza i år igen. Det var jag. Du är ju där ganska ofta faktiskt. Ja, nu är det ju corona då. Ja, så du har inte varit där så mycket då? Nej, inte så mycket. När var senaste gången du var där? Kom hem igår ju. Ja, du kom hem igår? Mm. Ja, du är ju blek som fan. Nu ska vi se resten av den här. Så där har du din veteöl med apelsinjuice. Bermusa. Bermusa. Ser ut sådär. Alltså teknikmässigt så gjorde han det också bra. Den som hade sämst teknik då, det var ju Samuel. Men det ska bli kul att smaka. Vi får se. De gjorde lite olika mängder så det ska bli kul att se. Ganska enkel bermusa, två ingredienser, jävligt svårt att fejla. Fuck you till dig. Kolla vad du gjorde med mig. Kolla vad du gjorde med mig. Jämför händerna. Du kastade in mig i brännäslo där, va? Du läckte ball på min bekostnad. På min bekostnad! Hatten av till dig. Varför då? Vann jag? Nej. Två ingredienser. Det var inte så svårt att fejla. Men jag kollade mycket på tekniken och nu ska vi kolla smaken för ni gjorde alla olika mängder. Theodor, skål på dig. Skål. Jävlar vad smaskar. Måste ju få alla aromer så måste ju smaska runt dem. Ja. Den där var nice, den var riktigt nice. Såg ju det på. Lite fruktkött också. Ja, men om... De är ganska lika allihopa, men om jag ska utse... Jag kan tyvärr inte utse en vinnare här. Eller jo, det måste jag. Men det smakar likadant. Ja, men jag hade olika mängder. Hade vi det? Mm. Ett stort grattis till Theo faktiskt. Tack. Yes, yes! Fan alltså! Motivation. Motivation. Alltså jag tycker du gjorde dig jävligt bra med smakerna. Linus, din smakade lite med för smakerna. Mycket. Med smakerna, wow. Det var juice och bash. Ska jag vågen eller? Ett, två, tre, oj! Men om du häller upp juice ända vägen hit och sen bärs. Det gjorde inte jag. Nej, men hur mycket jävla bärs kommer du smaka då? Men jag gjorde inte det, säger men sa jag att du gjorde det? Och ett jävla exempel. Hur god som helst, vad är grejen? Ja, den var jättegod. Ja. Men om jag måste utse en vinner, då vinner Theo. Ja. Mm. Ja. Vad säger du? Ska ni bränna äslarna igen eller? Nej, det är bra tack. Off cam nu. Flytta din jävla ölflaska, för de här två har chitchattat i bilen om vilken mängd... De kollade på din flarra hur mycket öl du hade kvar. Så, ja, det var lite cheating från dem där. Varför sa du sådär för? Ja, nej, jag tänker jag ska vinna det här, alltså, jag ska vara ärlig. Det är alltså, det här är inte off-cam någon jävla stans. Det är alltså två fuskare vi har här. Ena tycker en löspar i hel... Du kan inte utse en vinnare, så fall får du stryka allt. Så här ska det vara. Här är min. Jag kan säga att jag hörde, det första Samuel säger var... Jag kollade på Kaspers glas hur mycket han hade kvar. Nej, vi googlade! Och jag sa det till Theo. Och då ser man hur hon står och sneglar på ditt jävla glas. Nej, det där är Kaspers glas. Jag såg inte det. Ja, det är alltså cheating på gång här. Jag ska tänka igenom om det blir ett avdrag för Theo eller inte. Vi ska kolla igenom det.
får höra ofta att folk säger det är så incest på landet och grejer. Så då tänker jag att vi kör en Alabama slammer, för det är ganska mycket incest i Alabama. Så det kommer att använda oss idag, det är det här, flugjävel. Så först och främst ska vi ha 2 centiliter vodka. 2 centiliter av lite amaretto likör. Jävla flashy kork här. Ska jag ha 2 centiliter av Southern Comfort. Och så tar vi lite red grapefrukt och fyller upp glaset med. Vi har ju tyvärr slut på all jävla is. Det är inget att göra åt saken. Och så vill jag egentligen bara ha en liten skvätt av grenadin på det här. Sådär, så ja, det är inget, jag har tyvärr inget sugrör, ser jag. Men här har vi den. Alabama slammer, mina damer och herrar. Nej, nej, vi ska använda... Fy fan. Tja, jag började bara skälla bort det med löst. Det är inte min grej, kan jag säga, för 5 jävlar. Det finns ju dock någon grej ute på landet som man ser löst, men jag vet inte vad det menas med. Men du sa mig, helt ärligt, jag har lite skuldkänsla över brännässlorna, så... Jag tänker du ska få en sån här om... Men vad säger du om en peng under bordet då? Hur mycket kontanter snackar vi? Vad gav Cornelis? Cornelis gav mig 200. Jag dubblade. Men i alla fall, vi är på landet, så vad passar inte bättre än att köra en Alabama slammer? Oh, jävlar vilket namn! Mm. Det har jag aldrig hört. Det du har framför dig, det är det du kommer behöva använda. Så här kommer det se ut sen. Nu är det mycket grejer här. Det här är inte alkohol. Okej, jävlar! Okej, ska det shakeas? Nej, då hade den varit framme. Ja, ska det vara is? Nej. Vi har ingen is kvar. Vi har ingen is kvar. Det är 1 centiliter mått och grejer. All right, då sätter vi igång med det här konungskapandet, så att säga. Jag antar att man får blanda lite med det här. Ja, kör på. Du gör din egna grej. Jag gör min egna grej helt enkelt. Jag börjar med Dino, tänker jag. Så kör vi en 2 av den här rackan. Whoop. Sen kommer vi köra lite sådär, lite Cuba Pure Vodka. Lite Cuba Pure Vodka. Den är från Danmark och den här är livsfarlig, by the way. Köp inte den här, billig dock, men ja. Jag har en känsla av att det här är en strong motherfucker, så att säga. Så vi kör en 2 vodka också. Ja, det gör på, ja, det är det jag gör, det är det jag gör i alla fall. Sen kommer jag köra lite Juicy Juice. Lite Juice WRLD där, eller? Lite Juice WRLD, rest in peace, gav vi då, den har vi använt, exakt. Och sen... Ursäkta mig. Det kom ingenting! All right, vi ska köra... Jag har en känsla bara att det är 2 här också. Där, ja. Det är mycket 2 år vi har att jobba med idag. Mm. Det är det helt enkelt. Och sen för att få lite... den ser ganska identisk ut nu ändå. Den här jäveln är väldigt... Den är ganska stark av sig. Jag kör en 3 av den här rackan. En 3 den här. Blanda runt lite, ja. Oh, jävlar. Fuck, den blev inte samma färg som din, koningen, men jag är fan en plong och du är en dong. Och tillsammans är vi... En pling-dong. En pling-plong, exakt. Så skål på den, jag ställer den där. Yes. Kanske inte samma color som du har, men vad spelar det för roll när vi är på landet? Helt ärligt. Det är alltså... En Alabama slammer. En liksom. Alabama slammer, du bedöver, jävla, tjubbet, habit, habit. 400 swish kör vi då. 400 swish. Om jag ska vara helt ärlig så... Han gjorde ändå bra. Jag kan vara mutad, kanske inte. Men han gjorde bra, han gjorde ju rätt på alla centiliter. Så kul att se att han har lärt sig någonting i alla fall. Så man får en liten klir i kassan där. Det är alltid kul, alltid kul. All right! Tja Linus! Tjena Kasper! Tjena. Du är ändå uppväxt på landet också. Ja. Ni alla tre verkar vara i det. Nej, jag skulle inte säga att de kallar inga rör på landet. Ah. Jag är för fan utifrån Gnesta, bott ut på en jävla gård. Ja, men jag tänker då borde ju du veta lite om incest. Ja, jo, men det har man hört talas om. Det finns i de här byarna, det kan jag lova, en jävla massa grejer. Ja, så jag tänker, varför inte köra en Alabama slammer då?
That's what I like. Alabama. Ja, det du har framför dig, det är det du ska använda. Okay. Och så bara kör igång. Alltså, vad är ens det här för någonting? Får gärna gå igenom lite hur du tänker, hur du ska använda allt. Okej, eftersom jag ser att det är lite grenadin. Tror det ska finnas ett centilitermått där också. Ja, jo, men det stämmer. Ja, det stämmer. Där. Okej, det jag tänker är, eftersom vi jobbar med tre olika spritsorter, så vill man ju inte att... Det är klart att det kommer ju smaka lite alkohol eftersom det är en Alabama Slammer. Så jag antar att det kommer vara rätt mycket. Så jag skulle väl säga typ... Tvåa utav varje, då får man ungefär en sexa, vilket är väl helt okej. Kanske en trea utav någonting. Lite grenadin för att få den här röda färgen. Och antagligen toppa med lite grapefruit. Grapefruit. Kanske inte, vem vet. Vi har ingen is att jobba med riktigt. Nej, ingen is alls. Vi kör ingen is alls. Jag tror inte de på landet heller kör någon is, de kör väl bara... Så jag tror inte jag heller faktiskt. Håber rakt av liksom. Tänker du häfta eller tänker du använda måttet? Nej, jag skulle nog faktiskt, eller... Nej, men vi kan nog faktiskt, en Alabama Slammer tror jag nog faktiskt att vi kan nog höfta den. Och så tänker jag att jag kör måttet med grenadinen. Kör väl lite vodka där. Vänta, kanske en två, det var nog lite mer än en två där. Vad har vi här då? Från New Orleans, är det en whisky eller? Nej, vad fan är det här för något? Vad är det för något? Jag kan inte stå och säga det. Det är väl klart du kan. Det känns som att den här kommer att bli en stark jävel, men det är en Alabama Slammer, så den ska väl kicka till lite antar jag. Det här ser ganska... Åh, jävlar! Luktar fan asnice. Den kör vi lite mer utav. Kör lite en skvätt till där. Tror det blir ganska bra. Grenadinen ska vi väl mest ha för att få lite färg. Kanske en fyra, skulle vi säga. Är det en fyra? Men nu när jag tänker efter så kanske man vill ha det efter juicen. Men jag tänker väl att vi kör... Jag vet inte. Åh, helvete, nu kommer det här någonting blev ganska bra. Och så toppar vi med grenadinen så att den blandas in rätt bra där. Får vi en ganska snygg röd-orange färg. Så rör vi runt det så att alla aromer blandas runt och man kanske får en ganska bra balans. Balans, kul ord. Får man smaka själv? Ja, kör på. För jag blev ganska intressant, alltså jävligt intressant att... Vad en stark jävel! En Alabama Slammer, här har du den. Varsågod. Tackar kingen, tackar. Nej, men jag skulle ändå säga att du gjorde det här momentet ganska bra. Du var lugn och sansad, du lite kanske fel mått. Ja, men det är lite som jag sa i början. Jag kommer nog inte köra så mycket på mått, utan jag tänker väl mest smak. Och sen lyssnade jag tänkte lite logiskt. Men det är måtten som gör smaken, tänker jag. Ja, jo, såklart. Ja. Men har man lite för lite av något eller lite för mycket, så det kan ju smaka bra ändå. Alltså, tänker jag. Och om du säger att det är en Alabama Slammer, då kanske jag ska ju kicka till lite, tänker jag. Rent logiskt. Du, jag förstår att du gillar incest och skit, men du kan ta din jävla bil till en makaps och gå och käka korv istället. Incest, jag är inte en av dem. Gå härifrån. Du är en jävla Alabama Slammer. Hey, du, har du kommit på drinken efter dig? Gå härifrån. Jag vet ju själv spontant att du gillar landet. Det gör jag. Du vill hänga där och du gillar själva... Auran. Själva auran och miljön då. Jag själv är inte så mycket för det. Nej. Men grejen är ju så här att vi ska köra en Alabama Slammer. Mm, den gamla godingen. Ja, du har gjort den förut. Ja, du har gjort den. Ja. Ibiza då, eller? Nej, jag gjorde faktiskt på en gård. På en gård? Mm. Ja, var det så här ladfest, eller? Exakt. Då var det. Men då kan du väl få köra igång då? Jajamän. Nu har vi lite... Jag tror jag kan den här bättre än dig. Ja, men jag har lite högre förväntningar också. Mm. Så det ska bli kul, men det är bara att köra igång. Det är bara att förklara hur du ska göra allt. Han var inte igår. Jag tänker att du köper den då. Mm. Hur mycket? En halv. En halv? Och vad är det mycket en halv? Vad är det sen när jag är fyra, va? Ja. Då var det en tvåa. En tvåa. Uff. Det var inte igår alltså. Vad kör vi på den där då? Tvåa på den här också. En tvåa. Gamla Cuba-vodkan. Ja. Fan, den kör vi hårt med på Ibiza där. Ja, det är så. Ja, fy fan. Det är mycket Cuba-vodka där på Ibiza. Vi kör en tvåa på den här också. Ja. Men du, jag ska vara helt ärlig med dig. Jag tror jag aldrig sett dig på Ibiza. Ja, du är en svart där. Nej, det har jag inte. Men jag har aldrig sett någonting. Du är en sån här sociala mediekille. Du lägger upp ganska ofta. Och jag tänker aldrig sett något därifrån så. När var du där om jag får fråga? Kom hem igår. Du kom hem igår? Det gjorde jag.
Från Ibiza eller från psyket? Tror du kom från psyket och jag från Ibiza, va? Ja, ja, just det. Ja, kan det ha varit. Där har vi den. En Alabama Slammer. Jajamän. Du har gjort den tidigare. Det har jag. Ja, men hur tänker du hittills och hur har det gått för dig? Hela tävlingen? Ja, ja, hela tävlingen. Första gick ju... Ja, låt mig snacka om det här. Glömde ju den här rackan och mosa med. Nummer två. Det gick riktigt bra. Men jag får väl tacka för dig. Han gjorde ändå bra med måtten skulle jag säga. Jävligt pratglad kille. Han är väl också lite så här incest, familjefest skulle jag väl också säga. Men han gjorde bra. Det ska bli kul att smaka. Vad tyckte du då, Casper? Vad tyckte du om att dricka som vi gjorde här ut framför dig här? Var det mycket charlek? Var det mycket charlek i drinken eller var det lite dåligt? Ja, men vad vill du här? Men låt han prata nu. Alabama Slammer var det vi gjorde. Jag skulle säga att alla gjorde det faktiskt. Helt okej. Jag är inte besviken på någon här. Ska vi bara köra ett smakprov? Det där är min, va? Nej, Theodor. Mm. Han svalde det, boys. Ja, han svalde det. Jävlar! Nej, fan, det börjar bli farligt. Okej. Nu är vi uppvärmda. Jävlar! Ja. What? Och du nu. Hey. Nu har han börjat spotta. Jag fick provis. Liksom. Ja. Men mest... det... Fan vad röd den är sommar. Alla vi gjorde... Jävligt röda. Ingen gjorde så. Lippande king! Ja, där har du en Alabama Slammer. Bra på kameramannen alltså. Ja, det var riktigt jävla slammer det där kan jag säga. Jävla maskros. Ja, du fick en Alabama Slammer. There's a real Alabama Slammer som bara den korven rätt i nyllet liksom. Toppa ner falukorven. Den var bra. Bra styrka på. Jag tyckte faktiskt att du överdrev lite. Nej, så det skulle jag inte säga. Jag ser att den sticker ut väldigt mycket från de andra i färgerna. Inte överdrivet. Och i färgen för fan. Alla tre sticker ju. Jag är en vinnare. Nej. Så nu står det 1-1-1. Oh my god. Men Samuel var ju den här rundan då. Ganska överlägset skulle jag säga. Okej. Vad är det för jävla blinkningar? Har ni kört en Alabama Slammer här inne? Nej, det skulle jag inte säga. Men jag tackar för er. Linus, du får fan börja skärpa er. Vad fan? Ja, jag har gjort två bra i rad nu. Dra till Biltema med dig. Åka Biltema och käka korv med dig. Fattar du det? Ska du stå jävla upp en korv när solen inte skiner på dig. Ja, då är vi inne på drink nummer 4 då och vi ska köra en Bloody Mary. Celery kommer att behövas. Behöver bara lite. Man bara gör rent den här för det brukar oftast vara lite så här smuts på. Och vårt is är ju borta så vi har bara vatten nu så då kör vi bara med vatten. Ska jag faktiskt skära den här i några små delar så här. Ska jag faktiskt mosa dem här lite som en 4 vodka. Man skulle inte ha celery salt, jag har inte det. Vi kör örtar mat. Men det står här på den att det innehåller celery, så det är närmast vi kommer. Ska bara lite kryddat av den, lite svartpeppar. Lite väl mycket peppar man fick i köften där. Lite peppar. Så vi kör 4 dashes av tabasco. Och så kommer vi ta lite Worcestershire Chester sås. Där tänker jag att jag kommer köra 5 droppar. 1, 2, 3. Och lite mer än 5 droppar. Och så har vi sån här tomatjuice. Ska vi bara röra om lite här, ja. Så att det får blanda sig. Kommer faktiskt behöva lite mer tomatsås. Tomatsås. Tomatjuice. Och sen grejen med den här drinken att man vill få den luftig. Så då finns ett speciellt knep man ska göra. För att själva drinken ska få lufta sig. Så häller vi tillbaka allt. Så jag kommer köra 2 gånger. Och sen... Och där har vi en Bloody Mary så att säga. Du driver! Nej, jag är fullt seriös.
fy fan. Vad heter den här drinken? Bloody Mary. Vad sa du? Bloody Mary. Bloody Mary. Blodiga Maria eller vad man ska säga. Ja, den blodiga Maria eller den blodiga... Ta en smak. Nej, men aldrig. Ta en smak. Du, det här är ingen drink. Ta en smak. Nej, skojar du med mig? Nej, jag är fullt seriös. What the fuck? Det här är helt sjukt. Spice, tomato och tomato mix. Ska jag ha allt som är här och jag ska shaka. Men det här är ju, det är ju jättetrevligt att du lämnar kvar det här. Ja, men du ska ändå köras på samma. Ja, okej. Okay. Ja, okej, okay, men jag har det, jag har det. Så jag kommer att börja med att lägga ner det här, här i. Och så kommer jag... mosa den här. Lite blad. Lite blad, exakt. Det här vill inte ha blad liksom. Jag tänker ju, nu har jag lärt mig lite från limen, vad gjorde fel. Så, men det är lugnt. Jag tror faktiskt att vi ska köra en 4 av vodka, för det är det som är själva spriten i den här. Vi har tyvärr ingen mer. Så det händer vi där, bam, bam, bam. Kör vi damn, damn, kommer se ifrån dig här, nu går det Halloween, vi kan dala, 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 dala. Vi har 2 stycken burka här, jag vet inte hur mycket jag ska använda, så knäpper den, testar. Oh my god, vad är det här? Jag är en freestylare. Också. Jag kör inte så mycket peppar, för det är, det kan lätt ta över. Så, en liten skvätt så att säga. Mm. Och sen, som grädde på moset så att säga, så har vi lite tabasco. Och där någonstans tänker jag, jag fick dock 2 sådana här. Se att du, jag kör ju båda. Ja. Nice ljud, jag gillar ljudet. Shaka den här. Eller ska vi shaka den här? Jag har ingen aning. Du har ingen aning? Nej, jag har ingen aning. Du har ingen, ah, okay. Ingen aning. Jag har en kund här som har beställt en Bloody Mary. Okej, okay, ja men du... Det blir ingen skaka-skaka idag. Skulle du skaka lite rumpa för en drink? Jag hade nog skakat en rumpa för en Bentley. Ja, du hade gjort det? Ja, det hade jag gjort. Ja, okay. Nu tänker du, shit, han kommer hälla i bladen där, men... Bladen är ju redan i en dumma jävel. Ja, på bordet. Och då tänker du så här, hur löser vi det här på bästa sättet? Men alkohol dödar ju bakterier, så vi häller lite vodka där. Och så kör vi så, och sen kör vi... Boom! Helt cleant här i nu, som du ser. Du tror att du... Jag tänker ett steg längre, förstår jag menar. Och sen, eller bakåt. Eller bakåt. Nu har vi inga krisp... några sådana här grejer idag. Så då får vi... kutta av den så. Kasta ner lite blad här i. Sådär. Börjar vi om igen helt enkelt. Och sen mosar vi det här då. Nej, vi skiter i det. Det får vara så. Alltså, vad fan håller du på med? Jag vet inte! Kasper, ärligt talat, jag vet inte vad du håller på med. Men det ligger lite blad nu som håller på att dra till, suger till sig lite. Så här, sprider lite... lite grönt i själva det röda. Och det är väl så. Det är väl så. Det ser ju ut som din, så då har jag väl antagligen gjort rätt, tänker jag. Sen så ser jag att det är sån här äcker på. En Lea Perrins. The original one, liksom, så att säga. Den här känns som en riktigt stark. Vad fan vet jag? Vem är jag? Det undrar jag också ibland. Ja, det undrar jag med. Så blandar vi till lite. Måste bara fråga... Nej. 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 Jag skiter i det. Skit i att fråga. Om jag ställer en sån här fråga, hur tycker du hittills i tävlingen? Det är 2 saker kvar, hur tycker du att det har gått för dig? Det är 1-1 mellan alla liksom. Ja, exakt. Du köpte ju det 1 poäng. Jag fuckade upp big time med den första drinken, alltså lime-grejen. Och jag kom på det efterhand, shit, vad gjorde jag där? Mm. Det var alltså jättedumt. Folk kanske tror att jag gjorde det med meningen och försökte vara dum. Jag var dum i stunden liksom. Jag var helt seriös verkligen. Jag gjorde fel. Jag fuckade upp. That's it. Jag har också fuckat upp ibland då. Ja, nej, men vi alla fuckar upp liksom. Men den här har jag lyckats sätta dit med smaken och så vidare, tror jag. Så jag tackar och säger ja. Och... Själva momentet, tror du att du gjorde rätt? Inte till en början, men jag fixade det med bland där i slutet ändå. Så det är nice. Nu ligger de kvar exakt som du hade innan. Ja. Och det är samma färg, utan jag gjorde bara mer mängd liksom. Så det är mer dricka för pengarna. Du har ju ställt fram ditt glas, så du får inte pilla någonting på det. Men det är ju blad kvar. I glaset? Ja. Nej, det är jo, inte. Det. Jag såg ett flytta runt där. Gjorde du? Ja, men du får inte pilla bort det nu. Nu har du lämnat det där. Fan är det alltså? Hur gick det till? Jag har ingen aning, men det var ett blad kvar här. Skadar väl inte med lite färger? Ja, då. Där ser man det. Det är ett blad som ligger och flyter. Färger, ja det är väl någonting, men jag vill inte dricka gräs liksom när jag väl får en grogg liksom. Nej. Som är beställt. Nej, det är
Det vet inte jag heller. Förstår väl vem som helst. Ja, men lite så. Jag tar med de här. Ja, kör på. Ja, fan trevligt. Han gjorde väl helt okej skulle jag säga. Eller nej, egentligen inte. Han är fan badlös alltså. Han är fan riktigt dålig. Finns väl inget att göra saken ändå. Har jag skit i. Gå vidare på. Okej, Kasper, hej. Hur mår du? Jo, det är bra med mig. Skönt, ja. Det är bra med mig. Skönt. Jo, fan, det är bra. Du ska göra en Bloody Mary. Jag vet att min farsa kommer bli jävligt besviken på mig om jag inte kan den här. För att han brukar säga att det här är en riktig bakiskul. Ni har säkert också hört det någon gång. Men jag blir... Skulle du säga att du är bakis nu? Nej, men det skulle jag inte säga. Men jag undrar mest, vad fan är det här för någonting? Är det mått eller vad är det för något? Det är ett glas. Alltså som ett shakerglas. Och ett rörglas. Okej, okay, men jag tänker väl att jag kör den här gången så jag fan inte free pora. För det brukar inte bli så jävla bra. Men jag tänker att jag kör väl typ i mitten på den här. 3,5 ungefär. Med lite, kör lite vodka. Ner med, oj, nu skvätter jag lite utanför. Tomatjuice. Jag har faktiskt själv aldrig druckit den här. Det är typ min farsas favoritdrink. Så att man vill inte göra honom besviken. Men vi kör i båda tomatjuicerna då. Så där någonting. Sen tänker jag att vi kör tabaskon, typ höftar vi lite mer. Jag vet inte hur mycket man ska ha ungefär, men jag tänker väl att vi kör 4 splasher ungefär. Och lite Worcestershire sauce. 1, 2 dashes. Så tar vi och rör om det här. Rör om i grytan så att säga. Exakt. Mm. För den här vet jag ska inte skakas. Så tar vi vår lilla strainer ner så att säga. Vänta lite där. Ska jag sälja in? Inte det en garnish? Är den ner i den här motherfucken? Jag ser inte att det sticker upp någon celler i där inte. Alltså, du har ju rätt i att det är en garnish, men ja. På landet använder man inte garnish. Det är ju rakt på sak. Okej. Okay. Men om du vill göra det så får du göra det. Jag tänker, alltså ska drinken göras rätt eller? Det är landet. Ja, så det är dina egna jävla varianter? Det är landet vi är på, så det är landets regler som gäller. Inte på Spybar nu, fattar du väl? Nej, det fattar jag väl. Men om du säger att vi ska göra en drink, då kan du väl för fan inte hitta på egna regler. Är det du eller jag som bestämmer? Ja, det är ju du som bestämmer. Exakt, så nu gör du din jävla drink. Men då kan du inte be mig göra en Bloody Mary. Nu kniper jag in kakhålet. Kör vi väl ner lite celler i den här då. Och kanske, du vet jag, mashar den. Det ligger ju ändå en mortaljävel här. Rör om lite i grytan så att säga, få ut den här fruktjuicen. Jag vet inte om det här har någon fruktjuice, men... Och sen så... Toppar vi med lite svartpeppar, lite urtsalt, inte så mycket antar. Sådär någonting skulle jag vilja säga. Ja, jag skulle säga att jag är nöjd. Jag vet inte riktigt vad Bonde Edition Bloody Mary ska vara för någonting, men jag är nöjd. Vadå, vi skippar bara garnish och då förstör du hela drinken för det eller? Ja. Ja, men om den finns, ja, men vi ska inte ha en som garnish, då måste vi ha en i drinken. Du får om du vill. Jag skulle vilja ha en garnish. Varsågod. Och så en liten... Du får om du vill, men jag tror inte Brenda använder garnish. Man kör bara rakt på liksom, som... Ja, men som det ska vara, men jag skulle vilja ha det. Ja, men det är inga problem. Ja, men då använder jag det. Spybar ligger ditåt. Nej, det är inte Spybar. Jag tror inte man dricker sån här på Spybar. Det här är ju riktig gubbdrink. Men hur tycker du det har gått med dig, under själva tävlingen? Under själva tävlingen, jag tycker ändå jag har gjort hyfsat bra ifrån mig. Första, andra, sen den tredje där var väl inte så jättebra. Men förutom det, jag skulle säga att jag är ganska nöjd. Skönt. Har du då? Nej. Inget alls? Okej. Okay. Jävla otrevlig jävla ska du veta. Jag kommer få en Bloody Mary nu. Många gubbar som dricker sånt och du börjar ju bli gubbe. Så det är väl bäst att du lär dig. Du kommer börja dricka den snart. Mm. Men kör igång då. Fan, dina blad har du glömt dem. Ska vara isen här egentligen? Ja, men vi har ingen is. Nej. Vi har inte haft det under 5 timmar. Det har vi inte, va? Fan, det är en riktig så här matdrink alltså. Ja, det skulle jag. Tänk dig typ en mat, ja, men det är en fast matig i vätskeform drink. Med lite alkohol i. Trevlighet är det. Det är trevligt. Fan, närproducerad eller? Ja, kanske. Vad fan? Den här. Riktigt god på mackan alltså. Riktigt god på mackan. Det är den. Vad fan är det här? Vet du vad som är skönt med landet? Nej. Tystnaden. Det är det. Det är harmoniskt. Jag kan känna lite aromen i luften. Lite som Ernst skulle säga. Alltså, det här kan smaka hur som helst kan man säga. Jag går på vad jag ska vara. Det är för att tillsätta smak där i.
Han är skitförbannad. Där har du den. Känner mig klar. Nöjd med mitt resultat. Kul att någon är nöjd, känner jag. Mm. Så känner jag. Jag själv hade nog inte varit nöjd faktiskt. Det är så. Ja. Tänk så här. Smaken i det hela, det är det som spelar roll. Om du smakar rätt så är det en rätt drink. Man kan göra på hur många olika sätt man vill. Det är resultatet som räknas. Samma sak som om du skulle göra en Rebel Vodka. Väljer bön med Red Bullen, sen vodka. Kan fortfarande ta skeden och röra om. En färdig Rebel Vodka. Samma smak, samma ingredienser, men olika sätt att göra den på. Alltså, jag har ingen aning om vad fan du har rört, men du kan gå. Du kan hålla käften själv. Han har kört upp för mycket löst paj i käften. De jävla bönderna alltså. Grabbar, in i baren i helvete. Det är så in i helvetes låg jävla nivå på det här, måste jag säga. Jag kan ju säga att alla här gjorde fel moment. Alltså varenda jävel gjorde fel moment. Jag har inte någon som gjorde rätt någonstans. Någon har blad i sin jävla drink. Säljer in skit i den, han ville ha den. Men Samuel, hade du blad i din jävla drink? Varför vet jag inte. Nej, men jag och du, tänkte och det är någonting med dig och din bror att ni gillar bladen. Jag Linus hade inga blad. Jag tog ut dem. Ja, det gjorde jag han också. Ja. Tog ut dem. Jag gjorde någon, jag lade dem där. Och, ja, det gjorde jag också. Och, nej, det gjorde inte jag. Krossade dem, bladen. Aha. Med den där. Men vad fan ska det komma ut för smak ur bladen hade du jag tänkt? Där, jag krossade dem här i. Där har du smaken. Jag minns inte vad jag gjorde. Visst är det man gör? Jag minns fan inte vad jag gjorde alltså. Men det var nog inte rätt. Är det sämre än tidigare år? Men det skulle jag nog säga. Vilka är det som gör drinkar? Och de gör drinkar och gör drinkar. Men de blir bara sämre. Är det vi? Ja, jo, det är vi. Den där jävla gåtan. Den där jävla gåtan är inte svår. Och är vi kanin här också eller? Vad fan håller ni på med? Kan ni ha en hög gaffel upp i röven eller? Nej, jag skippar en av det. Ja, oh, jag med. Det är Teos. Yep. Mm, det är Teos. Ja, har du gjort den här tidigare? Mm. Den är inte gjort korrekt. Okej. Okay. Så jag förstår inte vad du snackar om. Drick skiten nu. Han svalde! Han svalde! Gilla tabasco du din jävel. Ja, och så kör vi gräset liksom. Ja, gräsmatta. Det är inte ens några gräser. Jag fattar inte vad han snackar goja alltså. Han svalde. Ja, det är på. Jag borde typ ha börjat med den där sist. Den döda hela min köft med all tabasco. Ja, det är så. Ja, hur mycket hade du? Två kluckar. Det är sjukt att... Han svalde alla tre grabbar! Det är sjukt att säga det. Jag är nöjd. Alltså det är ändå sjukt att säga det, men den som smakar det bäst, det är mannen i mitten. Nej! Vad? What? Nej. De här var jävligt lika. Ja, varför får inte jag poäng också? Ja, för du var ju så inne i helvete så mycket tabasco. Jag tog två klickar. Två klickar, det brinner i käften för fan. Mm. Han hade säkert noll i sin. Oj. Ja, jag hör något i mina händer. Ja. Dock måste jag ändå komma in och säga lite att det är väldigt kul att du inte kan förbereda en drink på rätt sätt. Vi kollade ju upp i ingrediensboken och det ska ju liksom förberedas på så sätt som jag gjorde. Men du gjorde ju fel moment. Det här jävla glaset såg jag hela tiden, men det var ingen som använde det. Jag förstår inte vad det är för jävla sida du har läst. Jag såg inte det glaset först här. Men sellerin till exempel, det är helt korrekt. Ja, det är ju korrekt att du ska... Den var korrekt. Ja, det är ju korrekt att du ska ha den där. Varför inte du det då? För att vi är fan på landet. Tror de har sånt på landet eller? Men om drinken inte är rätt. Stoppa ner en pinne, du är klar eller vad det är grejen? Ja, kom nu. Han löser åt dig. Snart, alldeles strax. Här ska ni ha min drink. Ja, så. Jag vet inte, jag tycker ni det här måste avgöra. Ja, och jag har en till fråga. Var är citronen? Ja, vart fan är citronen? Vilken citron? Det ska vara 3 centiliter citron i också. Var är citronen? Vart är citronen? Jag kan säga att min bok, det här måste inte om något jävla... Nej, men det är alltid citron. Din bok. Du, jag kommer ihåg från vinterduellen. Då var det din jävla bok också. Men överallt när man söker online, är då är det helt tvärtom. 3 centiliter citron pressad. Alltså citronjuice. Jag ser dock inte här att det står någonting om att man ska hälla i citron. Vad spelar för roll? För jag vann ju ändå. Om käften. Nej, men jag vann ju ändå. Alltså han som har liksom kontaminerat jävla gräs i sin. Ja. Hur fan kan han den smakade det? Dock smakade bättre. Det bra. Jag gjorde också bra. Ja, din var också bra. Ja, jag också. Din var värdelös. Två poäng till mig. 2 till mig. Nej. 1. Men om vi alla hade samma mått, hur kan den smaka så olika? Vi går vidare. Väldigt dålig domare, måste jag säga. Ah. Nej, jag tycker du är bra. Jag gillar dig alltså. Ah. Jag förstår dig. Du får en like med. Jag förstår när du inte har någon jävla smaklök. Det är väl därför. Då är vi inne på sista grejen när de ska göra sin egna. Och det är ju en duckfart.
Duckfart Shot heter det. Så nu kommer jag egentligen bara kolla på om de kan som Summer Edition på en... Fan heter den där skiten igen då? Hot Shot. Så vi ska se om de kan skifta lager. Så vi börjar här lite lätt. Med lite Kahlua. Kör vi på Baileys. Sist men inte minst så har vi Jack. Jack vi jobbar med idag. Där mina damer här har ni en duck fart shot. Du blev rädd för mig där, va? Ska du spöra mig eller vad är det? Ja, vem vet. En vacker dag. Vad fan var det mitt grattis? För vad? Typ luren. In på luren. Jag har flygnadsläge på. Gå in på kalender. Ja, du förlorar idag. Du har namnsdag. En namnsdag idag. Grattis. Grattis på namnsdagen. Ja, 1 september. Grattis på namnsdagen. Ja, tack. Grattis till mig och alla som heter Samuel. Så du kan ha det lite i åtanke när vi gör det här. Ja. Så det här är den du har gjort. Yes. Det syns, vad heter det? Duck fart shot. Det var fan bland det sjukaste jag har hört. Kahlua lite grejer. Jag tänker att jag kliver runt här. Yes. De här HB-dunkarna. Är något man ska använda idag? Vi kan få ta hem dem. Jag får ta hem dem? Ja, det ligger lite hembränt i dem. Schysst. Okej, okay, det är de här tre grejerna. Yes, så jag kommer bara kolla på den som klarar, den som kan skifta bäst lager. Och nu har jag faktiskt lärt mig att, hur man skiftar, tror jag. Så nu handlar allting om att göra rätt staffgrejer. Okej, okay, hur har du fått till ett skum i min fråga till folket? Nej, men jag kan det här. Jag tror jag kan det. Prosit. Oh, bless you, bless you. Okej. Okay. Okej, okay, the first one. Okej, nu kör vi här. Let's go. Baileys. Med lite Jack. Där, koningen. Där har du min. Fan! Det här kommer gå fort egentligen. Jag tackar för dig. Alltså grejen är så här, jag gjorde första steget rätt, den här först, och sen är det bara, jag tror fan den här ska vara sist, jag vet inte vad jag gjorde. Jag vet inte om den här skulle vara Jack Daniels kanske först, och sen den här rackan. Jag vet inte, I don't know. Jag är ingen bartender, jag är bara en fucking lallare, jag går ifrån, ha det bra. Det vi ska göra då är en duck fart shot, så det enda jag kommer kolla på nu det är om du kan fixa lager. Jag kanske har börjat åt helvete nu. Ja, men det har jag. Det är ju för fan fel. Vi gör så här. Nu är vi börjar om. Tjena allihopa. Nej, okej. Nej. Hej Kasper. Vad är det vi ska göra här idag då? Det är en duck fart shot. Men vad är det som är så jävla mörkt? Du ska skifta lager. Det där är ju Baileys. Okej, jag ska skifta lager alltså. Ja. Ja, det här är man ju ingen jävla hjälte på direkt. Men det säger ganska bra faktiskt. För att vara jag, som är helt värdelös. Jag kan inte göra hot shots för 5 öre, utan brukar alltid sluta i kaos. Där, det var faktiskt den spel. Åh! Jesus Christ! Är du lite skakig? Nej, men det är mer att... Det är ju bara att den flyger... Satan, vad du är sned! Ja, men vad du spiller! Ja, men nu är vi på landet som du säger själv. Vi är bönder. Vi kan spilla. Jag gillar det. Här är, ja, men det skulle jag ändå säga en hyfs. Jag gillar hur du säger. Sen så kan man ju låta den stå och vila en liten stund så att det verkligen lägger sig där. Jag skulle säga att sista lagret är kanske inte var det finaste, men jag tycker ändå att skiftningen var ganska bra. Jag gillar det du säger, vi är på landet. Vi är på landet, så det är lite tjena. Det vi kommer göra då, det är en duck fart shot. Mm. Vi ska skifta lager. Vad jag minns så var du jävligt bra på det när vi gjorde hot shots på sommar edition. Jajamän, den där ska efterlikna va? Ja. Yeah. Nej, vad fan är det för fel på den här? Ja, här har jag. Ja, tack. Ja, Theo totalfaila och nu börjar det regna. Tjabba. Nu börjar det regna och blåsa så arr, in i fan, det börjar bli storm här! Det är vindelvind ute. Åh jävlar vad är det som händer! Duck fart shot, det jag ville se var att de skulle skifta lager. Vi kan kolla. Här är min.
Okej, den där, vem har gjort den? Och här är de andra. Jag tror det finns redan en solklar vinnare på den här grenen då. Våra ser likadana på att du har lite mer. Jag vill bara tacka Linus Backman. Tack som fan, Kasper. Ja, tack som fan. Tack som fan. Yes. Hur gjorde du? Vänta, jag gjorde samma moment som han, eller hur? Ni alla gjorde alltså rätt. Ja. Men det var bara att ni failade på slutet med Jack Daniels. Exakt. Men ni gjorde rätt med skeden och allting, men det var bara att ni failade med Jack Daniels. Det här måste nog varit bland det bästa du har sett ifrån oss, va? Uppenbarligen inte. Nej, men det ser ut som någon har nuttat i dem. Den där jäveln, han börjar med Jack Daniels. Han skickar han ut det och får börja om igen. Är det okej, eller? Är det okej att få börja om med det? Du kan också göra det nästa gång, va? Häller i och säger, nej, det här var fel, jag börjar om. Är det okej? Nej, men om du står i baren och du råkar göra, alltså om du häller i första fel, ja, om du första grejen är fel, då får du, då kan du bara vaska det snabbt så blir det spill. Vaska det gillar jag. Det gillar jag. Det gillar jag. Vaska flaska och grejer. Men vet du vad jag tycker att vi säger, boys? Efter regn kommer såklart solsken. Och för det så säger jag tack som fan, Kasper. Det regnar, jag mår dunder. Nu är det min egna drink här. Vi kör lite glas här då, helt enkelt. Så här har jag tänkt i år, den här gången. Jag ska blanda allting som vi har på bordet i en och samma drink. Så vi kommer börja med lite Jägermeister, the favorite one. Vi kör bara freestyle, inga mått, ingenting. Lite Jack Daniels, lite Kahlua, lite Baileys. Skeden som vi alla har pillat på. Sedan kommer vi att ha lite Cuba vodka, för vem vill inte bli helt sprängd i huvudet. En skön klunkar den. Den här dinosaurie-grejen är Dino. Lite Dino. Trollar fram en Arboga. 10,2 i fickan. Det är jävla trevligt, va? Ska du skumma lite också. Och sen, som grädde på moset. Klart vi ska poppa den här jäveln. Ja. Så ja, toppar vi skönheten. Den tänker jag alltid på utseende. Kutter vi en sån här rackare. Kasper brukar ge lite extra poäng för sånt här. Så kör vi så där. Här damer och herrar. Här har ni den. En V2-drink. Hej allesammans. Nu är det min tur att göra min egna drink. Och som ni vet, om ni kollade på förra videon, så var det ju min drink som Kasper nästan dog av. Så jag tänkte att den här gången, jag ska nog försöka gå för att faktiskt göra någonting som... Det kanske ser lite sen ut, men jag tänker att gå för någonting som kanske är gott. Vem vet? Till den här, jag har faktiskt ingen aning egentligen vad jag hade tänkt att göra. Men jag tänker faktiskt vara lite inspirerad att vi kör lite... Jack Daniels, Tennessee Whiskey. Nu häftar vi inte, utan vi kör på med en 4 här faktiskt. Så vi börjar så här. Lite lätt. Han kan få till och med en 6 om. Där tycker vi. Lite pang i rödbetan skulle ju vara, så att säga. Jo, men vi kör den här rackaren. En Kashaga. Det är perfekt, kör vi ner den där också. Och sen, till mitt hemliga vapen, har jag faktiskt en Monster Mule. Not sponsored, by the way. Vill du bara säga det? Så jag tänker att vi knäpper den här även, vet inte. Smakar inte så jävla gott. Vi kör på med den lite grann, tänker jag väl. Typ sådär någonting. Sen tänker jag även att vi ska ju självklart ha lite lime i den. Nice att det är så här Kahlua-rester på från Samuel. Så vi droppar ner den. Droppar ner den. Jag tänker faktiskt, jag har varit jävligt elak mot Kasper på sistone, så att någon drink kanske ska vara lite god. Men jag tycker att den ser lite tråkig ut, så vi gör faktiskt. Vi kör hela vägen upp. Och så bara en liten stänk. Men vi har en Jack Daniels Mule. Yes, då ska jag min egna drink. Och jag köpte ju den här egentligen till för att jag ska ha till min drink. Det hemliga vapnet här. Absolut kör vi. En 7. Lite sockerlager. Bara för färgens skull. Kaspilla färger har jag märkt här. Blod. Så, hade vi någon lime kvar? Det hade vi där. Så. Och sen en liten skvätt Jägermeister. För vem vill inte en skivbacke? Där har vi den. För den mörka tonen. Något som saknas. Så, det blir en lite starkare drink det här.
Nu kör vi då. Jag är inte klar där än. Som gräddet på moset på den här. Ska jag trycka lite avgaser också. Så vi har en fyrhjuling här borta. Här har vi den, jag är klar. Sådär, känner mig riktigt med mitt resultat. Jag skulle säga att jag och Linus har den finaste färgen på våra drinkar man gör. Hej och hjärtligt välkommen ska vi vara. Till vår. Till drinkar. Nu är det våran. Så, nej. Nu är bonde edition här, på riktigt. Lek inte så ball nu va? Jo. Samuel, Linus. Ja, det var fel. En var fel. Som var rätt. Ja, en var rätt. Det här är Tios. Nej. Är det Samuel? Ja. Alltså jag ska vara helt ärlig nu. Ja. Alltså bro, jag dricker inte. Om vi kollar hur botten ser ut här. Han har ju skiftat det bra. Jag vet inte, alltså ja, exakt. Så där, alltså det ska vara en oboj. Grejen är så här. Nej, jag dricker inte. Lyssna på mig, ärligt nu. Med handen på mitt heart liksom. Det är Baileysen som är den här. Ja, och det blir det när han blandar med kavan så blir det så. Ja, exakt. Jag tror kavan. Jag tror att det är det kava och Baileysen. Mannen, jag skakar. Det ser ut som någon har spytt. Ja, men det är värre än... Tror mig, det är bara Baileysen. Ja, det är bara okej. Okay. Alltså jag hatar det här momentet. Det är det värsta. Vem har gjort den? Linus. Tio. Ja. Samuel. Ja. Vilket ser finast ut? Den. Va? Ja, men det är ja, fast han har ju för fan dajsat upp det. Ja. Det ser ut som om de bara kastat ner. Det här är ett viktigt moment liksom. Jag känner så här, det är antingen jag eller Linus som vinner nu. Ja, det är ju. Tio, du är tyvärr alltså, ni vet att nej, den... det står 2-2-1. Vad är du för poäng? 1. Ja. Alltså ni vet att den som förlorar kommer... Det kan bli lika. Ja, exakt. Och ni vet att de som förlorar kommer få ta bäverhojt. Ja. Och det ser inte ut som att du här vill vinna. Ja, jag vet inte ens hur de här luktar. Inte alls. Det är ingen vitlök i som det var förra gången. Mm. Ja, den svalare. Ja, det känns fan. Det känns typ skönt på något sätt. Eller alltså, det är inga... Ja, jag ska välta. Jag tror fan... Ja, det står mellan din och Theos. Jag har ju... Jag tror faktiskt att det här mina kombinationer... Alltså, min ser ju inte så... Alltså, mitt hjärta går 120 när jag ser den här. Ja, det är... Ja. Det var inget fel på den där. Du kan ju inte hålla på, alltså jag vet att det här är vidrigt. Jag vet att det här är vidrigt. Jag tycker det var kul att det smakar här. Jag vet att det här är vidrigt, men du kan ju inte stå och garva. Nej, det var kul. Okej, vi kniper igen kakålet. En större kniv. Jag älskar det här momentet. Du måste ju ta en till kniv. Nej, först, aldrig i livet. Skojar du med? Ta en klunk själv. Du är helt dum i huvudet eller? En ärlig klunk. Kasper. Ta en ärlig klunk. Nej, jag fucking dricker inte det igen. Du har stått här och skriker på oss. Du tar en klunk själv. Ta en klunk själv. Du är dum i huvudet. Ta en klunk själv och fucking smaka. Du kan vara lugn. Du håller käften och det är du med. Och svälj det. Ge det ärligt. Är du dum i huvudet att jag ska svälja det här? Det är för fan mer... utblandat en ren shot. Ja, okej. Testa. Fast vet du vad du säger? Vet du vad du har druckit? Och så säger du att jag ska ta en större klunk. Smakar du H-unge? H-ordet då. Jag vet att YouTube, man får inte svära. De blir förbannade. Nej, det är bra faktiskt. Ta en lite större klunk. Nej, du har lagt bäverhoj. Nej, jag har inte det. Fan, dum i huvudet. Det är vad fan du är. Alltså, blir... Han gör. Du drack bäver! Det är bäver i stjärten där. Det är bara bäver. Det är avgaser från fyrhjulingen också. Ja, det är avgaser från fyrhjulingen. Vadå avgaser från fyrhjulingen? Han stoppar upp i alla glaset i avgasröret. Välkommen till landet, Kasper! Bäverhojten! Han drack den. Han tog en ärlig klunk. Ja, och det tycker jag ändå han ska ha. Ja, det är verkligen. Det är starkt då. Respekt en kodning alltså. Mig kan du lita på. Alltså. Ja, jo, men du kan lita på det. Det ser ut som du har spytt i glaset. Varför blöder jag för? Inte vet jag, men det ser ut som du har spytt i glaset. Lyssna nu, jag har inte bäver. Nej, jag vet vad du har lagt i, din dumma jävel. Vadå? Jag ser vad som är öppet här. Åh nej. Den här var stängd innan. Den var öppen från runda 2. Jag tog en klunk. Ja, verkligen. Den var stängd.
Det var det första jag såg. Okej, okay, det är Arboga. Ja, det men vadå, du gillar ju Arboga 10,2. Det är okej, okay, det är inte avgaser. Och det är inte bäver. Och det är inte bäver, exakt. Sen jag har inte använt så mycket. Men vad är det för spya? Det är Baileysen. Ja, det blir Baileys när du blandar det med kolsyra. Ja, så bara... som du säger Kasper, allt på bordet ska du använda. Och det är det jag använder. Nej, inte allt, men alltså du fattar ju. Jag har inte gått i naturen och kört avgaser och skit. Eller någon jävla bäver. Det kan du tacka Theo för. Ja, exakt. Men det gjorde en annan grabb här. Må Gud vara med mig. Bäver. Kom igen då, du klarar den. Du klarar den. Kom igen nu Kasper, kom igen. Så farlig är den inte. Nej, det går inte att sälja. Det går inte att sälja. Det går inte att sälja. Var det värre? Nej. Är du dum i huvudet eller? Vadå? Var det bättre än spyan eller? Nej, det smakar lite Baileys. Det gör det. Ja. Fram med språket. Vad har ni haft i? Du har bäver, hojt och avgaser. Suzuki 400 kubik. Okej. Okay. Fyrhjulsdrift. Och du här. Baileys, Arboga. Okej, okay, nu ska vi se om jag kommer ihåg allt jag har haft i. Kava, Baileys. Nej, men nej, det här är min drink. Tyst nu med det. Arboga. Kava, Jäger, Baileys, Jack Daniels, lite Dino, Cuba vodka, exakt, ja det var det, ja. Och limeklyftan på sniskan helt enkelt, ja det var min. Jag var faktiskt ärlig när jag sa till dig att den här gången, jag tycker att jag har varit så jag har den senaste gången, ja. Så min, ungefär en sexa med Jack Daniels, en tvåa med den här, lyssnar du? Jag lyssnar, sexa Jack Daniels, tvåa Katracha, den kände jag av kan jag säga. Ja, den var ganska stark, och resten är Monster Mule, så det blev lite av en... Jack Daniels Mule kallar den. Kan jag säga så här, jag började blada när jag gjorde min drink. Så jag, det är blod, svett och inte tårar. Menar du att du druckit blod? Nej, men det kom blod. Jag vet inte hur det kommer, var det här kommer ifrån. Men någonstans hände det ifrån. Vad gör du? Förlorar jag nu. Ja, men då var det roliga momentet slut så att säga. Jättekul. Jag har hällt upp med två bäverhojt till förlorarna. Jag mår skit just nu i boksalen. Poängen står att Linus har 2 poäng. Samuel har 2 poäng. Och Theo har 1 poäng. 4? Han har 1 poäng. Som han fuskade till sig. Du vinner inte någonstans med dina jävla quattro-gaser. Det kan jag säga. Grattis. Nej! Yes! Det är min första vinst. Det här är då bäver. Du, alltså jag ska träffa... Bäveranus. Men ja, du vet, jag ska träffa någon på lördag och min mun luktar f***a då. Alltså då blir det en frilansfinans till dig, fattar du det? Det var inte jag som hällde, det var inte min drink. Jag hade inte bäver i min. För bäver, för anus, för bonde, för konung. Jag sänker. Och för... Åh! Det är så jobbigt. Åh! Jag Nej, det luktar. Det luktar. Bra. Tydligen sitter lukt eller smaken i och lukten i käften i flera dagar. Och jag vill bara säga att jag är sjukt jävla stolt. Det här är min första vinst. Ja, alltså jag gratulerar. Jag vann på sommardisch. Tack så mycket. Och tack, jag tackar väl mitt bondeliv, mitt förra bondeliv. Så stort tack till Gnesta FF fotbollsförbundet där. Ja. Stort tack till er. Och jag tackar... Har du någon shoutout du vill lägga? Jag vill bara lägga en shoutout till ön liksom. Ingarö. Shoutout till Ingarö. Det är där och bondgården. Södra Ävlinge liksom. Shoutout till Gnesta. Kärat Ingerö. Ja, Södra Ävlinge. Kärat Lovis. Willy, grisen. Ja, Willy. Vi hade en gris som heter Willy. Och den var lortgrisen Willy hette den. Konungen. Ja, den var en riktig konung. Och sen hade vi en kossa som ramlade ner i en damm en gång och försvann. Så rest in peace. Vi gick ju miste om massa höger där. Skitsamma. Jag vill bara tacka som fan till alla som har kollat på hela videon. Och hoppas ni tyckte om den. Tumma jättegärna upp det här klippet och återigen... kommentera i kommentarsfältet något annat tema eller ställe vi borde köra på nästa gång. Prenumerera självklart på kanalen, det är nya. Har ni något ni vill tillägga? Jag mår skit just nu. Du mår skit? Ja, jag mår faktiskt jävligt bra. Måste jag säga. Jag mår bra, jag pinnar till om den där bäven. Så... Det luktar för fan inte konung. Jag tyckte det var jävligt konung. Tack för att ni kollade. Ha det bra. Tjena.